Välkomna till Skogskyrkogården i södra Stockholm. Anlagd på 20-talet och världsberömd också den för sin skönhet. Här i vacker nordisk natur har Garbos brorsdotter Gry Ricefield hittat en gravplats för sin faster som hon letat efter länge. Och igår eftermiddag gravsattes urnan av biskop Caroline Krook. Kära vänner, vi går nu att i jordens sköte gömma det förgängliga stoftet av en människa som i livet stod mångas hjärtan nära. Vi vet hur små och bräckliga vi är. En handfull mull och intet mer. Gud, tag oss i dina händer. Omslut oss med din godhet. Och hjälp oss att leva så att vi en dag får höra dig säga: gå in i glädjen hos din Herre. Dear friends, we have entrusted Greta Garbo to God's merciful keeping, and we now commit her ashes to the ground. Earth to earth, ashes to ashes, dust to dust, in sure hope of the resurrection to eternal life through our Lord Jesus Christ. Här sänks nu urnan ner av Gray Ricefields yngste son Derek. Och det är bara den närmaste familjen närvarande. Greta Lovisa Gustafsson, Greta Garbo. Nu vilar Guds frid över ditt stoft och över ditt minne och över denna plats. Give her, O Lord, your peace and let your eternal light shine for her. Rest in peace.